Välkomna till Studio Elfsborg. Det är dagen före matchen mot Öster i Svenska Cupen. Och här sitter jag med våra två danskar. Kevin och Mikkel. Hur är läget? Det är bra, tack. Ja, tack. Ja. Hur är det sen? Det är bara bra. Alltid. Ja. Vad har ni gjort på träningen idag? Jobbet som fan, Ja. som vi plejer. Ja. Ja. Vad har ni Men- gjort då? Det är ett räktankel eller vad? Räktankel, lidt frispark och så. Är det enda ni har gjort? Tränat lite frisparkar och så? Ja, så vi spillede lite spil, men... Ej, dagen det är inte så jobbigt. Dagen før match är det inte jobbigt. En ganska lugn träning. Ja. Veckan är så här långt annars då. Ni hade fysträning. Häromdagen såg jag Kevin, Ja, det du var- sprang hinderbana. Ja, det Väldigt bra, var... Kevin. Ja, tack. Tack så mycket. Det var bra. Det var många som var förvånade över att du sprang. Mig själv också. Du också? Ja. Men, 4 varv. Ja. Beskriv hur den här hinderbanan Ej, ser jeg vil ut ikke då. sige... Jeg vil sige 2,5 eller så for Kevin. 2,5. Ja. Men du sprang 4. Jeg sprang 4. Ja. Ja. Hur ser den här hinderbanan ut då? Så vad går den ut på? Den er jobbig. Det er sådan ungefär 3 minutters løb. Med lidt stikker og lidt... hvad er der mere? Hop. Og Sitt lite hopp och... baglændsløb og Över hela planen. Ja. hele planen. Ja. Og så ungefär 3 minutter totalt. Och sen vilar ni. Så hviler vi... Hvad har vi? Jag tror det är... Halvandet minut eller så. Ja, så är det. Och sen kör ni igen då. Så kör vi 4 igen. varv. 4 hver, ja. Då hör man faktiskt när man sitter och tittar på er där så hör man att det är ganska hög puls när Ja. ni kommer förbi. Vi ska ligga i 90%, tror jag. 90-92%. Så det är rätt jobbigt, men det är också bra. Och det känns bra. Speciellt när man har gjort det. Så, Ja. Vi er blevet bedre og bedre på dem, så det känns bra. Ja. Men hur ligger ni konditionsmässigt nu då? Altså, vi skal jo gerne pike om... i morgen. Bør vi egentlig sådan for alvor, tykker jeg. Men vi skal gerne pike nu, og jeg tror, at alle spillere, der er med, at de i deres form, de er ved at være oppe på 100%. det ser bra ut. Om du jämför med förra året vid den här tiden då så minns du Kevin? Alltså jag minns inte riktigt att jag har varit så... Ja, i så bra form i min karriär. Du ser rigtig god ud. Tusind tak igen. Riktigt god. Tusind tak. Nej, men det känns ju bra när man är i bra form och man Ja. är fit. Och det är ju inte bara jag, det är ju hela laget som känner det är väldigt jobbigt, men det är också skönt och vi gör det. Och det blir gjort bra också, inte bara blir gjort liksom. Men Magnus Hellman Driesen då, som är ny fystränare i år, han verkar ju verkligen ha kommit till den här nivån att ni är han är på gränsen till att ni spyr på honom. Bryter ihop. Ja. Men ändå så verkar han ju vara en jäkligt omtyckt kille. Ja, men altså... For mig selv, så behøver jeg en, som jeg kan hårde, faktisk. Men så gør jeg også tingene. Varför behöver du det då? Blir du... Nej, jeg ved, altså, om jeg har en lidt fystræner, som ikke siger så meget, så tror jeg, hvad hedder det på svensk, når jeg springer over gader lavest. Du springer Man på en försöker ost? komma Nej, under. Man försöker komma Jeg under. forsøger at lite och mjuka göra och det lite, för så, lätt. göra det lite lätt. Ja. Ja. Så om jeg har en, der står og skriker, og så gør jeg det bedre. Du så, behöver det drivet jeg för att behøver ham, og prestera. jeg gillar Driesen rigtig mycket. Altså. Mm. Jag behöver inte sån här. Jag gör det bara. Du gör det bara. Fordi Du har lite högre moral än ja, Mikael. jag vill bara. Mm. Pinocchio. Ja. Men nu har jag ju sett också efter träningarna så kör ju ni två väldigt mycket extra magövningar. Är det för att stärka upp er eller är det för beachen 2000? Beachen. Det är beachen. Ja, det är beachen. Men det ser bra ut, alltså ni kör rätt hårt. Ja, Ja. det... Altså om en måned ungefär, der kører vi bare overkrop. Ja. Då är det bara överkropp. Ja. Jag är typ den kille som alltid har t-shirt på stranden. Så, Og i poolen. och i poolen. Och i poolen. Ja, Ja. så nu är det dags, kände jag lite att i år ska det vara. I år ska jag stå med I år skal du smide trøjen. utan t-shirt. Idag ska det vara i år ska det vara utan tröja. Sa du Ja, det? i poolen. I poolen. Ja. Mm. Ibland är det svårt att höra vad ni säger när ni pratar ihop. Jamen, det vi... Men du är ganska bra på ja, att du er blevet bedre, Ja. Mm. som tiden går. Så Så, folk så förstår. är det. Ja. Nu är det ju match imorgon också då. Ja. Lite gruppfinal i Svenska Cupen får man säga. Elfsborg ligger etta och Öster kommer hit. Mm. Hur tänker ni inför den här matchen då? Ska bli kul att komma i match igen. En, som betyder En mycket. som är viktig. Mm. Väldigt viktig för oss. Det var de andra två också, men det är liksom Östermatchen som är riktigt viktig. Nu har vi vunnit de två andra, nu handlar det om att göra det färdigt. Mm. Med en bra prestation på hemmaplan också. Det skulle vara... Og vi har en revanche til gode også. Ja, Ja, vi förlorade sista gången. Så Ja. det, den var inte rolig. nej, så Den det, har vi glömt nu va?
Nej, det har vi inte. Det kommer bara Nej. att synas imorgon. Ja, Vi Att, andra har försökt att glömma den. Ja, det har vi inte endnu. Men det kommer att synas imorgon, att vi vill vinna den match också. Mm. Så det ska bli kul att komma i krigen. Det är roligt. Claes Ingesson sa det här om dagen just att han är eran Vores coach. træner. Ja, tränare. Ja. Lagledare, Det er rigtigt. Ja. manager. Det er rigtigt. Ja. Nej, men han sa just det att ni har lagt mycket fokus där på försäsongen att var och en ska veta sin plats. Alltså, tidigare så kanske ni utespelare har fått flytta på er lite grann och spela på olika positioner. Men Claes anser att det är viktigt att var och en vet att här spelar jag, det här kan jag. Ja. Beskriv din roll och din plats. Med de samtaler, jeg har haft med Claes, der har vi pratet om, at jeg kan spille ulike formationer. Og om jeg spiller længst fremme, om jeg spiller 10'er, eller om jeg spiller yttermidtfelter, det er sådan, det gør mig ikke så mycket, men jeg gillar kanske mest at spille centralt som 10'er. Varför gör du det då? Så har han inte noget ansvar. Inget ansvar. En ansvarslös. Ja. Nej, så er der lidt mere boldbesiddelse og lidt mere possession, end der er som, hvis vi ligger længst fremme. Og jeg gilder at have bolden mycket, så 10'eren er nok min favoritposition, men jeg kan også spille de andre. Och sen är du ju grym på frisparkar har vi ju fått se. Ja, en gang. En gång. Ja. Ja. Men vi har inte Lucky gjort så punch. många... Det var inte hans mål jo. Det var et selvmål. Det var et indlæg. Der blev touch på jo. Ja, men det var väl På ändå muren. han som la frisparken, Kevin. Ja, det var faktisk Det et var indlæg. det er Johan, vi skal takke. Det var Johan, der gav ham chancen. Okej, du är väl kass på frisparkar har jag hört. Enligt Kevin. Det var et chip. Det var jo et chip. Men Kevin gilder jo også at spille ulike pladser på banen. Det er jo ikke kun målvagt, han er. Jeg Nej, kan men du har også... ju varit anfallare Ja. när du var ung Ja. och Det er vacker. derfor, jeg har vældig høje krav på Ja. vores anfalder. Ja, Det er kun et par år siden, du valgte at blive målvagt. bara några år sedan. Ja. Eller ganska många år sedan i alla fall. Ah, det ved jeg. Ja. Nej. Men har du ikke snakket med Claes om også at kunne spille midtfelt eller sådan? Klaas har sagt, han Just med ser tanke på din kondition så Ja. ville Claes att Ja. du gärna skulle ligga på ytter och Ja. mycket löpningar. nu hvor det går så bra med kondition, så er det lidt et S, ligesom at bytte ud med op i angrebet, og så Det är inte alla som förstår Och så att vi in med är Abbas. fruktansvärt ironiska nu. Ja, det er vi at altså det er ikke. vi er faktisk dybt seriøst. Det er seriøst. Ja. Det är seriöst. Alltid lika kul att ha er här. Ja. Samme. Ja. Ha nu ett riktigt bra yogapass och Tack. så lycka till imorgon på matchen. Tak. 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 Tak.